Dels har vi ju Configuration Manager. I Configuration Manager så kan man väl göra så där mycket med PowerShell. Lägger man däremot på MDT 2012 som funktionalitet i Task Sequence, vilket gör att vi kan använda det här Task Sequence för att styra våra klienter och lägga in PowerShell-skriptar istället, vilket ger väldigt, väldigt mycket kraft. I Operation Manager så har vi ett antal PowerShell-commandets. Men vi har även möjlighet att kunna skripta på klienterna, vilket är riktigt, riktigt coolt. Virtual Machine Manager, det är bara rent hårdrock, det är power metal överallt, så den är riktigt, riktigt bra. Samma sak med DPM:en, det är fullt blåst där i. Service Manager har vi också, som har stöd för PowerShell. Vi har ett antal kommandon vi kan använda för att styra Service Manager. Bland annat för att styra Management Packs och mycket, mycket mer. Och sen i slutändan har vi ju Orchestrator, som är en buttfilsgenerator år 2012. År 2000 står det här, men den är riktigt, riktigt bra. Och där kan vi styra allting med PowerShell och orkestrera hela våra miljö. Så jag har tillgång till PowerShell i samtliga systemcenter 2012-produkter. Vilket är en anledning till att vi ska lära oss PowerShell och automatisera våra miljöer. Jag gillar inte slides så mycket, så jag tänkte gå in på demos direkt. Vi ska börja med ett System Center demo. Så jag kör Start demo och pipar upp den till Godo. Jag hoppar över till min demomiljö här. Där har vi den. Och då har jag min Virtual Machine Manager här som jag tänkte dema lite med. Det är vår interna demomiljö på TrueSec som vi kan använda. Till att börja med då, så bara lite korta jämförelser här mellan GUID som vi har att använda och PowerShell. Kan man sluta röra min mus här? Jag vill inte köra mig gäst. Ska se om vi kan flytta den lite. Okej, vi hoppar tillbaka rätt. I alla fall. Jag vill latcha med min miljö nu här. Dels har jag mitt GUI här i Virtual Machine Manager som jag kan använda för att kolla på mina virtuella maskiner som jag har i min miljö. Jag kan klicka där och kolla runt lite på mina virtuella maskiner som finns här. I PowerShell, mitt blåa lilla skal här, jag kan börja med att importera modulen som finns tillgänglig till Virtual Machine Manager. Då kan jag faktiskt skriva ett minusmodul och visa vilka moduler finns tillgängliga. Bam. Och då har jag ett antal moduler som jag kan använda i Virtual Machine Manager. För att importera en modul tar jag den så, kopierar och skriver importera modul. Virtual Machine Manager. Okej. Okay. Och med den här modulen så får jag ett antal kommandon som jag kan använda för att styra hela Virtual Machine Manager. Så säg nu att jag vill ta reda på hur många virtuella maskiner har jag i min miljö. Kan jag helt enkelt skriva hämta SC Virtual Maskin. Och få en lång lista på samtliga maskiner. Den ploppar upp alldeles strax här. Där. Så nu får jag en lång, lång jättelista som rabblar upp allting jag har här. Och vill jag räkna antalet virtuella maskiner som finns, då kan jag ta det här och skicka det till mät antal, measure object. Och då kan jag se att det är 52 stycken. Gör jag samma sak här uppe i all host, så ser jag att det är 52 stycken här uppe också. Så i det här fallet så är det ju liksom samma sak som att använda GUID. Jag kan lika gärna kolla här uppe och ta reda på hur många virtuella maskiner som jag har. Lika väl som man kan skriva ett PowerShell-kommando. Så i det här fallet så är det nästan lättare att kolla här. Men säg nu att jag tar reda på hur många... jag vill kolla på MAC-adresserna på mina virtuella maskiner. Och jag vill ta reda på hur många har egentligen dubbletter på sina MAC-adresser. Okej, okay. Så för att göra det via GUID,
Då kan jag klicka på maskin. Jag kan högerklicka på den. Jag kan kolla på properties. Jag kan klicka på mina hardware options. Och jag kan bläddra ner till mitt, ska se här, vart har vi det? Nätverksadapter. Och jag kan kolla på mackadressen här. Jag kan, jag kan inte copy-paste den. Så har vi någon snipping tool här kanske. Nej, det har jag inte heller. Okej, jag kan ta fram noter här och anteckna vilken det här är. Ja, så, och det står väl 00:1D:B7:1C:03. Så nu har jag plockat upp min första mackadress. Och jag vill ju kolla om det finns några dubbletter här i. Okej. Så för att ta reda på det genom GUIT, då måste jag repetera den här övningen 52 gånger. Kanske inte så kul. Jag vill här i PowerShell istället. Då kan jag hämta mina virtuella maskiner. Jag kan plocka ut egenskapen virtuella nätverks adapters. Och lista alla mina virtuella nätverksadapters. Jag kan ta det här. Och fråga hur många har unika mackadresser där? Jag tar helt enkelt och kryperar på mackadress. Expand ska det vara. Expand. Rätt in bra. Gäller att sova rätt ibland. Så. Där, nu. Så. Coolt. Ibland är det bra att kunna stava. Jag får skylla på att det är tidigt i morgonen för mig. Så. Nätverksadapter. Jag vill ta reda på vilka har unika MAC-adresser. Jo, jag grupperar helt enkelt på MAC-adress. Och då får jag upp en jättesnabb lista på hur många som har unika MAC-adresser. Jag kan se på count här att det står 1. Hade det funnits dubbletter hade det stått en 2 här istället. Så då kan jag utnyttja PowerShell för att ta reda på om det finns några dubbletter av mackadresser i min miljö. Och det här är ett jättesnabbt sätt att göra det på. Ett kommando på en rad. Riktigt, riktigt bra. Och är vi det med GUI-vägen, då är det att gå in på allting. Och antingen ta snapshots eller använda snipping tool. Och, eller skriva ner allting i Notepad manuellt. Vilket är en riktigt, riktigt jobbig övning. Nästa sak är, jag kanske vill ta reda på hur många OS som används av en specifik typ. Säg nu att jag vill veta hur många som kör Server 2008 R2 på sina virtuella maskiner. Eller hur många som kör Windows XP. I GUIT här så kan jag ganska lätt klicka på Operating System här. Jag kan se att det är en som kör Windows XP. Jag kan se att det är en som kör Windows 7. Vi har några som inte är uppstartade än. Och jag har ett antal som är Windows Server 2008 R2. Men hur många är det här egentligen? Ja, jag kan ju sätta mig och försöka räkna dem här, men jag har nog hellre gjort det via PowerShell också. För att göra det genom PowerShell då kan jag hämta mina Get.se virtuella maskiner. Jag kan skicka det här till gruppering på operativsystem. Och då får jag en lista på en grupperad jättefin lista på antalet olika OS som körs. Jag kan sortera min lista så att jag får den i rätt ordning. Så att jag får det extra antalet. Så jag kan göra det i omvänd ordning. Och då får vi en ännu finare lista här. Ja, då har vi 64 stycken som kör 64 bitars Windows Server 2008 R2. Jag kan till och med välja att visa hela namnet där också. Jag kan få count. Name. Och plocka ut name och count. Så. Inte det här är jättesmidigt. 63 stycken. Hade jag försökt räkna den här så hade jag räknat fel ganska många gånger kan jag säga. Så.
Om man vill se reda på vem som har skapat de här OSarna, vem är skyldig till att köra upp massa nya virtuella maskiner och inte starta upp dem? Det kan också ta reda på här, genom PowerShell. Det kan jag givetvis göra genom Givit här då också, men då får jag gå in och klicka på allting och försöka luska fram vem som är skyldig till dem. Vill jag göra det i PowerShell istället, kan jag återigen köra get.sc, virtual. Hämta virtuella maskiner. Jag plockar ut maskinerna där. Operativsystemet är lika med exempelvis unknown. Och på så sätt kan jag gå in och snabbt filtrera ut specifika saker från Virtual Machine Manager. Jag kan gå och hämta alla virtuella maskiner där operativsystemet är lika med någonting. Exempelvis unknown. Klickar jag på enter nu så kommer de returneras. Jag kan gå ett steg vidare och gruppera på saker. Jag kanske vill se vilket moln de tillhör, vilket cloud de tillhör. Då kan jag gruppera på cloud. Och då kan jag se vart de här maskinerna ligger någonstans. Vems private cloud de ligger i och vem som ansvarar för det. Här har vi 11 stycken som Tommy är skyldig till. Och 4 stycken som Mikael är skyldig till. Riktigt smidigt i PowerShell och riktigt, riktigt snabbt och effektivt att få fram. En annan sak som finns tillgänglig nu och kommer mer och mer, det är autogenererade skript. När vi kör saker i GUI här så är det ju PowerShell-skript som körs i bakgrunden och exekveras. Ett exempel är om man ska skapa en ny virtuell maskin. Vad händer nu? Det blir inte. Så, vi tar klicka där. Jag väljer create. Vi kanske lägger den i moln kanske. Vi lägger den där. Ja, vi gör så. Ja, vi går lite till. Så. Där, skapa virtuell maskin. Jag kanske vill skapa en ny virtuell maskin här då. Kan jag gå in här. Jag kan välja och skapa en ny bank. Eller jag kan använda en template för att skapa upp en virtuell maskin. Och väljer en template så kan jag gå in här och välja någon lämplig template som jag kan använda. Kan jag få den exempelvis. Jag kan klicka på OK. Jag kan klicka på Next. Jag kan ange ett datornamn, vad ska den heta? Den kanske ska heta testdator eller testvm kanske den ska heta. Jag kan skriva in en beskrivning här om jag vill. Jag kan klicka på Next här. Ja, vi har en template som jag använder så då kör jag med default-grejerna. Jag kan konfigurera hårdvaran. Ja, men då kör vi med en template också här. Ja, men då kör vi den med den. Jag kan välja vart jag ska ha den någonstans, om jag ska ha ett moln eller på en host. Då kan vi göra så klicka på next där då. Jag kan välja en host här, klicka på next. Och lite ännu mer konfiguration här, next. Ja, next där också. Så, okej. Så de här stegen måste jag gå igenom för att kunna skapa upp en maskin. Vad man får här när man gör det är att man får ett skript som genereras i bakgrunden som körs. Och kollar vi på det, så ja, ofta brukar jag säga att PowerShell är enradskod och att det är jättelätt. Men kollar vi på det här exemplet så, det här ser inte så lätt ut. Det är ju ganska mycket kod. Ja, det är det. Det är lite för mycket kod. För kollar vi vad som egentligen händer här. Dels har vi ett kommentarblock här längst upp. Men vad som händer sen det är att en ny SQS-adapter skapas, en ny virtuell drive skapas upp, nätverket fixas, nätverksadaptern, sen kommer komporten, någon komport och en floppy drive, CPU-type. Och sen här händer någonting också, new SC hardware profile. Och vad som händer i det här skriptet egentligen är att skriptet skapar upp en ny temporär template här nere. Nu SCVM template som används istället för den template som jag angav. Så vad man skulle kunna göra här för att förfina koden lite och visa hur lite som egentligen behövs, det är att ta den här delen och slopa den. Jag behöver ingen ny, jag har en annan template, så varför ska jag skapa upp en temporär template och använda den istället?
Vad är det för mening med det? Här har vi centret lika med, vilket vi redan har här uppe. Och vill jag inte göra några förändringar och ha en tempel som jag går efter? Vad jag inte har den här redan. Kan vi helt enkelt göra så här. Jag kanske inte vill ha någon write output heller. Jag vill inte så vettigt av det. Jag kanske inte vill ha uppdatera den här konfigurationstempeln som precis gjordes. Så då kan jag skala ner det här till två PowerShell-kommandon egentligen. Hämta template, skapa en ny virtuell maskin. Jag kan göra det på en burk. Och fördelen med Windows PowerShell är att man kan automatisera alla stegen och göra det på flera burkar. Så säg nu att jag vill skapa upp 10 burkar i ett svep. Jag skriver 1, punkt, punkt, 10. Jag kan skicka det till for each. Och jag kan loopa igenom den här 10 gånger. Och skapa upp 10 burkar i ett svep. Bam. Jag kan sätta ett VM-namn i lika med. Jag kan skriva, vi kan ta test VM och sen kan jag plussa på en siffra efteråt. Och då blir det siffran som skickas in här från i for each-loopen. Och då kan jag då använda det här i min lilla template där. Så nu har jag tagit templaten, tagit bort den här temporära templaten som byggs upp och tagit den kod som jag behöver. En annan sak att tänka på här är att lite längre bort här så har vi något som heter kör asynkront. Och det kanske är något som jag vill göra om man skapar upp en maskin, men ska jag skripta upp x antal maskiner, kanske 10 eller 100, då kanske det inte är så bra att köra det asynkront. Kanske vill ha ett synkront jobb som körs istället. Så då kan det vara bra att tänka på att ta bort den här delen. Men med de här små stegen så kan jag gå in, hämta templaten, ta bort koden som jag inte behöver och modifiera koden till någonting som är vettigt som man kan repetera hur många gånger som helst. Så nu kan jag använda den här lilla kodsnuten för att skapa upp massvis med maskiner. Det är riktigt, riktigt coolt. Och där ser vi också att det är PowerShell-skript som körs i bakgrunden när vi kör Virtual Machine Manager. Och genom att utnyttja PowerShell så kommer vi från PK-klickandet. Vi sparar jättemycket tid. Och det blir riktigt, riktigt nice att använda. Nästa sak här, det är snapshots. Man kan ju ha på snapshots på sina maskiner. Eller det heter väl, ska se vad det heter här. Det heter, ja just det, checkpoints heter det i Virtual Machine Manager. Om en maskin står, vad som händer när man skapar en checkpoint i Virtual Machine Manager, det är att en differensdisk skapas som det skrivs mot. Och tar man bort en snapshot, och då ska diskarna mergas så att de slås ihop. Men det här görs först vid en save state, eller när man stänger av den virtuella maskinen. Är den igång så mergar den inte diskarna. Så hur kan jag ta reda på vilka maskiner som har en snapshot på sig för att kunna se det här och kunna se hur länge snapshoten har funnits. Hur länge har de haft sin snapshot? Jo, antingen kan jag göra det GUI-baserat och gå in och klicka på en dator här. En virtuell maskin, exempelvis NG0. Och gå in och kolla på checkpoints. Har du någon checkpoints? Ja, det har du. Jag kan ta fram mitt anteckningsblock och skriva ner när den här checkpointen skapades. Datumet. Och sen kan jag gå till nästa maskin och skriva ner. Och efter det så kan jag försöka hitta och göra någon bra pappersjämförelse. Vilket kanske skulle ta en vecka eller två. Och nu har vi bara en timme så jag får snabba på det lite. Det här är också ett tydligt exempel på när jag vill använda PowerShell istället för att automatisera ett sådant här steg. Jag kan skriva get minus sc virtual machine för att plocka fram mina virtuella maskiner. Jag kan gå in här och plocka ut egenskapen. EM checkpoints. Så. Och vad jag gör nu är att tala om för PowerShell att hämta alla virtuella maskiner och plocka ut dem som har en checkpoint på sig. Och då får jag upp mina checkpoint-datorer här. Och på så sätt kan jag snabbt se vilka maskiner som har en checkpoint och vilka när checkpointen har lagts till. Och vill jag bara se när de har lagts till och allting och namnet på dem, kan jag själv ta det här och skicka vidare till nästa kommando. Plocka ut namnet på virtuella maskinen, eller VM. Och plocka ut added time.
Så visa mig, vad heter den virtuella maskinen, när lades den till? Och då kan jag få upp den här informationen jättesnabbt och jätteenkelt i PowerShell. Och då kan jag få statistik på och mäta de här delarna. Så PowerShell är en väldigt, väldigt dynamik när man ska samla ut data och samla in information. Nu har vi kollat på hämta-kommandorna, och det finns även kommandon för att förändra saker också. Nu när jag get-kommandorna används för att hämta saker, och motsvarande set-kommandon, set-cs virtual machine, används för att förändra saker. Så det är lika lätt att göra uppdateringar som det är att hämta ut information. Okej, nästa sak då. Jag vill gå in lite mer på MAC-adressen här. Jag vill se vilka är det som egentligen kör med dynamiska MAC-adresser och vilka kör med de statiska. Tar vi GUI-jämförelsen, då kan jag återigen gå in, högerklicka, på Properties. Får tänka lite, oj oj, vad sett det går där. Klicka på hårdvaruinformationen, bläddra ner och kolla på nätverksadaptern. Och kolla, kör du dynamisk IP eller kör du statisk? Jag kan antingen ta fram min sniffing-tool här och ta en screenshot, lägga det i min screenshot-folder och repetera det på samtliga klienter och sen gå igenom alla mina screenshots och göra någon fin dokumentation av det. Alternativt så kan jag använda PowerShell här också. Så för att göra det i PowerShell så går vi tillbaka till vår fina kod där, expand property. Jag går in, hämtar alla mina virtuella maskiner. Jag plockar ut egenskapen nätverksadapter. Och jag gör en filtrering här på. Förut grupperade vi på MAC-adress. Vi skrev sådär och kunde få en fin lista för att se om vi hade några dubbla MAC-adresser någonstans. Det hade vi inte här. På samma sätt ska jag skapa en enkel filtrering här för att kolla hur många av MAC-adresserna är dynamiska. Kan jag helt enkelt ta det här. Och istället för att skicka till gruppobjekt så skickar jag till where minus objekt. Jag kan skriva dollar underscore punkt MAC-adress typ. Är lika med dynamisk. På så sätt kan jag snabbt få fram alla MAC-adresserna som är dynamiska. Och vill jag räkna dem, nu får jag en lista på allting. Vill jag säga det på exakt hur många det är. Då kan jag istället skriva. Hämta alla virtuella maskiner. Plocka ut nätverksadaptern. Filtrera ut MAC-adresserna där MAC-adressen är dynamisk. Och tala om för mig hur många är det här. Så ja. Och då kan jag låta PowerShell beräkna det åt mig. Jag behöver bara skriva några kommandon. Hämta någonting, plocka ut någonting, filtrera någonting. Och beräkna det åt mig. Tackar PowerShell. Skitbra. Men vad heter de här virtuella maskinerna? Ja, det är lika rätt att få fram. Istället för att skicka till mätantalet så kan jag fråga PowerShell. Vad heter de? Vad har ni för namn? Och på så sätt får jag en jättesnabb lista på vad de här virtuella maskinerna heter som har dynamisk MAC-adress. Och lika lätt är det att plocka fram de som har en statisk. Då kan jag helt enkelt byta ut dynamisk mot statisk. Så PowerShell är det underlättar i mitt arbete otroligt här när jag jobbar med Virtual Machine Manager. Nästa sak här då. Det är diskutrymme. Jag vill ta reda på hur många virtuella maskiner som har lite diskutrymme kvar. Ja, vi kan ju självklart gå in här på i GUIT. Vi kan klicka på All Hosts. Ska se om vi kan få fram den här delen. Den inte är längre ner. Jag såg någon fin liten graf här en gång i tiden. Ja, vi kan väl gå in och klicka här och försöka lista ut hur mycket diskutrymme de har. Eller ska man göra det i PowerShell helt enkelt. Gör vi det i PowerShell. Jag kan starta en ny notepad här då. Då kommer det krävas lite mer kod för det är lite mer avancerat exempel. Vad jag vill göra det är att jag vill gå igenom alla mina virtuella maskiner. Och presentera hårddiskinformationen på ett snyggt sätt. Absolut lättast är att skriva get-sc
virtuell maskin. Hämta mina virtuella maskiner. Och visa. Visa hårddiskinformationen. Virtual hard disks. Visa diskinformationen som finns på den här klienten. Och på så sätt så kan jag få fram den här fina listan på alla mina klienter. Och jag kan se vad de har för hårddiskinställningar. Här kan jag då se. Vi ska se vart jag har dem nu. Vi har någon fin här size någonstans här. Ja, precis. Här då har vi size och så kan jag se hur mycket diskutmen finns här. Hur mycket finns här. Och jag har en som heter maximum size. Så jag kan se, här är totala storleken. Och här är hur mycket du egentligen använder. Det här skulle jag då kunna använda för att beräkna saker. Och ta reda på hur mycket ledigt diskututrymme finns här. Och vill jag göra det i PowerShell så kan vi göra en lite finare kod här. Vi kan använda for each loop. Och gå igenom varje VM som finns i hämta virtuella maskiner. Och då tar jag helt enkelt den här delen. Hämta mina virtuella maskiner. Och loopar igenom dem i en fin liten for each loop. Klistrar in den där. Genom att använda en for each loop så kan jag välja vad jag vill göra på varje virtuella maskin som jag skickar in. Och då kan jag göra längre beräkningar och jag kan filtrera på lite olika saker. Det första jag kanske vill göra är att filtrera på virtuella hårddiskar, precis som jag gjort här. Så då tar jag den delen och lägger in här. Jag expanderar alla virtuella hårddiskar. Och jag väljer att plocka ut ytterligare information. Vi hade ju, dels hade vi size. Och vi hade maximum size. De två egenskaperna vill jag se. Jag vill se storleken och den totala storleken. Men jag kanske även vill se namnet på min virtuella maskin. Och i PowerShell så kan man lägga till, bygga upp egna dynamiska egenskaper också. Så då kan jag bygga upp en egenskap här som heter, jag kan namnge den till namnet. Eller VM kan jag kalla den helt enkelt. Och jag kan lägga till ett uttryck, vad ska den innehålla? Jo, den ska innehålla $vm.name, namnet på min virtuella maskin. Så då kan jag presentera den statistiken också. Jag kan lägga på ytterligare jämförelser här. Jag kanske vill göra en beräkning och låta PowerShell räkna ut hur mycket ledigt diskutrymme finns här egentligen. Då kan jag lägga till ytterligare en dynamisk egenskap som jag kallar för free space, ledigt diskutrymme. Och jag kan ta den och sen kan jag göra en beräkning på storleken och den egentligen använda storleken. Jag kan ta min maximum totalstorleken, size, och ta bort $_.size. Så att jag helt enkelt tar bort. Jag räknar helt enkelt ut den totala lediga storleken. Och i slutändan kanske jag vill presentera den egentliga storleken och totalstorleken. Så på så sätt kan jag använda PowerShell, bygga enkla små kommandon som gör precis det som jag vill. Och kör jag det i PowerShell nu, då får jag en jättesnabb fin statistik här på hur det egentligen ser ut i min miljö. Jag ser vad mina virtuella maskiner heter. Jag ser hur mycket ledigt diskutrymme som finns. Jag ser storleken på dem. Och jag ser maximum size, alltså totalstorleken. Och då kan jag göra jättesnabba enkla beräkningar. Vill jag se free space i megabyte eller gigabyte istället? Ja, det är jättelätt i PowerShell också. Jag tar helt enkelt det här. Och delar på en megabyte eller gigabyte eller vad vill jag säga. Jag tar en gigabyte där. Kör samma kommando igen. Och bam. Jag får ut resultatet i gigabyte istället. Riktigt, riktigt bra. Okej, så det är en sak att presentera det här i PowerShell. Men säg nu att jag vill se det i någon snyggare form. Jag kanske ser det i något GUI eller någonting. Då kan jag göra det också. Kan jag helt enkelt ta min kod igen. Jag skulle kunna lagra din variabel för att jobba med det. Jag kan kalla det för VM, kallar jag den. Erika med det här resultatet då.
Jag kan kalla på VM och få fram resultatet. Jag skulle även kunna presentera det här på skärmen om man vill det, i en fin liten GUI. Jag kan ta VM och skicka till out minus grid view. Bam. Och få upp det i en snygg grid view istället. Kolla, nu har jag nästan byggt hela Virtual Machine Managers grafiska gränssnitt i PowerShell. Haha, riktigt coolt. Och här kan jag då fixera. Jag kanske vill skapa en rapport av det istället och skicka till min chef och tala om för honom att så här ser läget ut just nu. Ja, kan jag göra helt lätt. Så jag kan ta kommandot och skicka det till export minus csv. Och skapa upp en csv-fil. Döpa den till rapport.csv. Och välja någon lämplig delimiter om man vill det. Så på så sätt kan jag skapa upp en jätteenkel rapport också. Jag kan ta och öppna rapporten i Notepad. Och på så sätt får jag en snabb, fin översikt. Som man kan dela med mig och skicka till min chef och berätta att ja, men så här ser det ut just nu. Säg nu att vi har någon webbserver på jobbet och vi vill presentera datan i HTML istället. Fine. Kan jag helt enkelt konvertera det till HTML i PowerShell. Istället för att skicka det till export CSV. Kan vi skicka det till convert to minus HTML. Och konvertera allting till HTML istället, en snygg tabell. Och det här kan jag då ta och skicka till en fil. Out-file. Rapport.html. Och sen kan jag gå in och titta på min fina HTML-rapport här då. Klickar in där och dubbelklickar på rapport. Och då får jag en HTML-rapport på det. Men det är inte lätt som PowerShell. Det är helt fantastiskt. Så det här är ju någonting som man verkligen ska kolla på. PowerShell-delarna i Swissum Center-produkterna. Det här kommer ju snabba på ens arbete enormt mycket. Och all den här kod som jag har visat nu här, det kan man ju återanvända jättelätt. Och automatisera stora delar av sin miljö med. Och det kan man göra dels i Virtual Machine Manager. Man kan göra det i de andra produkterna också. Och det här exemplen skulle man ju lätt kunna lägga in i Orchestrator och automatisera den vägen. Okej, okay, jag ska se. Så då har vi kollat på System Center-delarna. Men vad händer nu i framtiden då, nu när PowerShell V3 kommer ut? Ja, det ska vi kolla på lite också och prata om. Så PowerShell V3 ligger just nu i CTP2. Det finns att ladda ner hos Microsoft. Och jag rekommenderar att ni laddar ner den och testar den, för den är riktigt bra. Det finns många fördelar när jag använder PowerShell V3. Så om jag hoppar över här till PowerShell V3. Bam. Då får vi allt det här då. Får vi någon fin liten fråga där? Nej. Okej, så PowerShell V3. De har gjort väldigt mycket uppdateringar i PowerShell IEC. Dels har vi kommandorna här på sidan. Jag kan se alla mina kommandon här. Jag kan söka efter dem. Jag kan plocka ut kommandon från en specifik modul om jag vill. Nu ser jag min AD-modul. Hade jag haft System Center tillgängligt, då hade jag sett de modulerna också. Och kunnat jobba med de modulerna. Jag har en liten script-pane här uppe. Och jag har min kommandotolk här. Det första som är riktigt bra här är att om jag skriver ett kommando, get, minus, då får jag en lista på samtliga kommandon som finns. Jag kan skriva get minus pr och få upp processer. Jag kan skriva minus name. Och jag får upp en lista på alla processerna som finns här. Så vi har IntelliSense i PowerShell nu. Det är riktigt bra. Och det här underlättar något otroligt när man sitter och jobbar. Så vill jag hämta en specifik process. Kan jag göra sådär. Helt underbart. Och med PowerShell V3 kommer vi få samma funktionalitet när vi managerar System Center-produkter också. Riktigt bra. Nästa sak här. Jag har, om vi klickar på Edit här uppe, så har vi något som heter Start Snippets. Vilket ger mig ett antal kodexempel på hur man skriver jobbiga saker. Exempelvis hur man skriver en do until eller en do while eller en for each loop som man skrev förut. Så vill jag klistra in den här i mitt lilla skript här som har där uppe, kan jag klicka på Start Snippets och välja det som jag vill göra. Jag kanske vill ha en ny funktion och lägga in min System Center-kod där. Ja, då kan jag klicka på lägg till funktion här. Och då gör PowerShell jobbet åt mig. Jag kan bara ta min kod och klistra in. Så säg nu att jag ville haft den här koden för att kunna
skripta upp x antal nya virtuella maskiner. Kan jag hoppa över hit. Jag kan gå in i Notepad. Jag håller tempen här. Jag kan ta min lilla kolsnutt här. Den raden som autogenererades av Virtual Machine Manager. Jag kan kopiera det. Och jag kan klistra in det i koden som autogenererades av PowerShell. Och här har jag egentligen gjort två saker. Jag har gått igenom ett litet GUI, en liten template och klickat next, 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 next. Jag har startat PowerShell. Jag har startat en snippet och jag har copy-pastat kod. Kan det bli mycket lättare? Det är helt, helt underbart. Utöver det i PowerShell VT så kommer vi få enklare hantering av när vi jobbar med filtreringar. I exemplen som jag körde på Virtual Machine Manager så använde jag where-objekt för att filtrera. Då skrev jag where-object och sen skrev jag operating system är lika med någonting. Vi kan göra samma sak på här då. Jag kan säga process name istället är lika med PowerShell IEC. Där. Är man nu ovan vid att jobba med PowerShell så kan den här syntaxen vara ganska lurig i början med måsvingar och dollar och underscore-tecken och fnuttar här och där och allting. Det kan vara riktigt, riktigt jobbigt när man börjar med PowerShell. Och vad som finns tillgängligt i PowerShell VT är att vi helt enkelt kan skriva getProcess och skicka det till where-object process name är. Jag klickar på minusäknet och jag får upp alla de här olika jämförelseoperatörerna som finns. Jag kan tabba här och få fram EQ. PowerShell. ISE. Så hela den här hanteringen med filtrering blir jättemycket lättare. Vi kan använda den här förenklade filtreringen för att få ut information. Utöver det så har vi workflows som kommer i PowerShell VT. Riktigt, riktigt coolt. Vi ska automatisera en eller flera miljoner olika klienter eller virtuella maskiner eller vad vi nu vill göra för någonting. Vi har modulerna. Där Microsoft har gjort ett jättearbete för att få in hela modultänket i PowerShell på ett bra sätt. Och på ett lätthanterligt sätt. Så säg nu att jag vill hämta kommandorna från en specifik modul. Från min server manager-modul eller group policy. Eller vad jag nu vill hämta. Då kan jag helt enkelt klicka här borta och få upp den informationen. Vill jag ta reda på hur ett kommando fungerar? Helt enkelt skriva kommandos namn här uppe. Jag vill se hur getChildLight fungerar. Jag kan klicka där. Jag kan få upp parametrarna som finns. Jag kan få upp alla olika parametrar. Och kollar vi det här uppe då så har jag något som är ett frågetecken. Som jag kan klicka på. Och då kan jag få upp hjälpen i ett snyggt litet extra GUI här. Vilket gör att det är mycket lättare att kolla på hjälpen och se hur det funkar. Jag kan bläddra ner här och se, absolut, exempel på allting. Och exempel finns på alla kommandon i PowerShell. Kommandorna är självdokumenterade, så vill man se hur ett kommando fungerar, då kan man alltid kolla på hjälpen på kommandot. I PowerShell V3 så kan vi klicka på frågetecknet och få upp hjälpen. I PowerShell V3, i V2, om jag vill ta reda på hur ett kommando fungerar, då kan jag använda get-help och skriva get-sc. Virtual Machine Comport. Och då kan jag få upp hjälptexten här då. Jag kan skriva minus exempel för att se exemplen på hur kommandot funkar. Och det här är någonting som finns på samtliga kommandon i PowerShell. Alla PowerShell-kommandon har en hjälptext. Med beskrivande text om hur man använder det. En annan del som blir väldigt, väldigt viktig i PowerShell VT är just remoting-delen. Och det är för att lätt kunna komma åt en klient på vårt nätverk. Antingen en klient eller flera klienter. Man kan gå mot, ja precis, man kan gå mot multipla klienter och utföra samma skript på dem. Riktigt, riktigt bra. Utöver det så har vi scheduled tasks som vi kan lägga på och automatisera med PowerShell nu när VT kommer. Riktigt, riktigt coolt. Så det finns jättemycket nyheter i PowerShell VT. Jag rekommenderar att ladda ner det och testa. Och testa även att köra PowerShell mot System Center-produkterna. För där kommer ni tjäna jättemycket. Okej, då ska vi se. Jag hoppar över till min presentation igen. Där då. From current side. Okej, så då har vi kollat på dels på Virtual Machine Manager. Vi har sett hur vi kan
göra saker via GUID, hur vi kan klicka på saker och få fram information. Och vi har även kollat på hur vi kan göra det genom PowerShell med enkla kommandon. Och nu har vi kollat på lite snabbt på PowerShell version 3 och vad är det som kommer här, vilka nyheter får vi. Avslutningsvis här, så ta chansen nu att vinna en Nokia Lumia 800. Det är ett tävlingsformulär som man ska fylla i. Det kommer presenteras en fråga per online-seminarium. Och frågan kommer jag utannonsera alldeles strax för det här online-seminariet. Och lyckas ni svara på den, då kan ni vinna en Nokia Lumia 800. Riktigt coolt. Efter sista seminariet skicka svaret till Cecilia Ek helt enkelt. Och sista inledningsdag är 14 maj. Och sen har vi en Microsoft-jury som bestämmer vem som vinner. Jag undrar om jag får skicka in. Jag kanske ska testa. Kanske ska gå under ett annat namn. Och vinnaren meddelas den 25 mars då. Vänta lite nu. Sista inlämningsdatum är den 14 maj. Vinnaren meddelas senast den 25 mars. Spännande. Okej, nästa sak. Ladda ner System Center 2012 innan dagens slut. Så kommer Microsoft att bjuda på en dig och en vän på en biobiljett. Riktigt bra. Kan man gå på bio gratis. Bara man laddar ner System Center 2012. Och det är bara att mejla till Anna Bergmark där och skriva subject Niklas Gode System Center 2012 download. Så kommer ni få en gratis biobiljett. Sista saken nu innan vi avslutar dagens årets absolut första System Center-presentation. Det är att vi ska ställa en liten fråga nu då, som man kan använda och svara på för att vinna en Nokia Lumia 800-telefon. Riktigt coolt. Och dagens fråga är: hur många virtuella maskiner fanns det totalt i Godes i min demomiljö? Någon som kommer ihåg? Ja. Det är dagens fråga. Jag ska svara rätt och skicka in det. Har chansen att vinna en ny Windows Mobile-telefon. Okej. Jag kommer ta lite frågor nu i länken här. Så är det någon som har en fråga så hojta till i länken här så kan jag försöka svara på det på bästa sätt. Och är det ingen som har en fråga så tackar jag för att ni kom och lyssnade. Det är riktigt kul att ha er här och jag hoppas vi ses inom en snar framtid. Okej, mejla för nedladdningen. Jag ska se här. Jag hoppar tillbaka till er. Mejla till Anna Bergmark. Jag tar och postar den i vår lilla linkkonversation här. Mejla. Där har vi den. Så du ska mejla till Anna för att ladda ner. Nästa fråga. Kommer Veto implementeras i alla Microsofts produkter? Ja, det kommer gå från Windows 7, tror jag i alla fall, och uppåt. Äldre operativsystem kommer nog inte att supporta V3. Ja, jag är inte helt hundra på det faktiskt. Jag kan återkomma med den frågan, men så fort V3 kommer så kommer det skickas ut som en uppdatering till äldre operativsystem. På nya operativsystem som kommer i framtiden så kommer PowerShell V3 att ingå. Så sätter du upp en ny miljö i höst någon gång, då kommer du ha V3 på alla dina maskiner. En sista sak innan alla droppar av här. Hur kommer jag igång med PowerShell och hur lär jag mig PowerShell V3?
Gå in på Labcenter, klicka på min labb och gå min kurs. Riktigt bra. Jag kommer gå igenom allting som, alla PowerShell-syntax och allting som visas. Plus allting ni inte vet redan i kursen. Så det rekommenderar jag om ni vill lära er mer om PowerShell, vet jag. Vill ni inte gå en kurs så ladda ner min gratisbok. Den finns på www.powershell.se. Gratis bok på svenska. En fråga här som kom in, det var, kommer man kunna spara PowerShell och makron i andra produkter såsom SCSM 2012? Ja, alltså i PowerShell, makron är inte det man riktigt kallar i PowerShell, utan vad jag hade rekommenderat där är att om man vill spara saker, det är att lägga bra kod i en funktion som man kan återanvända. Och funktionen i sig sparar man i en modul. Microsoft levererar ju alla sina tillägg till olika produkter via moduler. I början av demo skrev jag import modul för att ladda en modul. I PowerShell VT såg jag mina moduler till i högerkanten. Man kan även lägga till egna custom-moduler. Och det är någonting som man gärna gör om man har coola funktioner som exempelvis skriptar upp 10 eller 100 eller 1000 virtuella maskiner. Och modulerna kan man dela mellan olika klienter och man kan hämta dem från ett system till ett annat. Så det är det sättet man jobbar på i PowerShell för att spara undan bra och vettig kod när man har moduler. Man kan även lägga det i skriptet också. Så kolla in moduler, kolla hur man bygger egna moduler. Det är jätterätt. Det är en textfil som heter .psm som du lägger funktioner i. Och en funktion är lika lätt. Det är, du skriver funktion och sen lägger du någon bra kod där. Vilken PowerShell-kod, vilket kommando som helst. Skulle frågan mejlas ut? Ingen aning. Får vi fråga Anna. Jag kan säga frågan igen. Hur många VMs, virtuella maskiner, hade Niklas i sin miljö? Frågetecken. Alltså hur många virtuella maskiner hade jag i min demomiljö totalt? Frågan ska skickas till. Ja, det kanske Anna kan svara på. Där är den.
Frågan skickas till Cecilia Ek och anger seminarie Niklas Gode PowerShell i subjectfältet bara. Så frågan var här, varför tar det så lång tid att starta PowerShell.exe jämfört med cmd.exe? Ja, PowerShell laddar ju väldigt, väldigt mycket dotnetklasser och skräp i bakgrunden när det startar. Så det tar lite längre tid att ladda upp en cmd. Så är det bara. Men sitter du på en gammal burk så kommer det ta ännu längre tid. Så testa och uppgradera lite minne i burken så kommer det nog gå snabbare. Nästa fråga, finns det en lista på alla buggar som är rättade i PSV3? Ja, det finns, om du kollar på Connect så finns alla buggarna rapporterade, allting som har hittats på Microsoft Connect. Och där kan du då kolla, gå igenom bugg efter bugg och se vad statusen är på den. Har de rättat den så kommer det stå, jobbar de på den kommer det stå, och har de inte gjort det, någonting med den så står det också. Och det är egentligen där man får kolla efter buggar. Och det är där man ska rapportera in buggar på produkter också. Det är där produktteamet sitter och kontrollerar och ser vad som har hänt och vad folk har hittat. Okej, klockan är nu 10 och jag antar att det inte kommer in några mer frågor. Har ni någonting som ni undrar så kan ni alltid mejla mig och ställa frågor där. Eller dra en blänkare via länken så kan jag svara lite mer offline också. Tack för idag och jag hoppas vi ses. Hej!